Konstigt, det finns flera beställningar bara läggs till här under färdens gång. Här var det trångt. Vi avtalade mötes med mannen. På toppen. På toppen, ja. Ja. Det var väldigt trevligt. Ja, absolut. Hej. Det blir lite äventyr. Nej, inte faktiskt. Ja. Nej, du kan ju stå där. Och bara beklaga. Man kör en till två så. Mikrofon fungerar det inte. Han måste sätta på sin mikrofon. Så får jag den med vinkel också. Köra ner. Mm.
Vi trodde att det var från 70-talet. Det här är så här ute, eller är det den enda? Det är den enda här.